Gud vet hur det händer. Det måste vara en slumpens ögonblick. Jag var inte bygdens hjälte. Hon var traktens tjej. För mig så var det magiskt och för henne helt okej. Vi delade en liggplats på väg mot Köpenhamn. Hade gått i parallellklass, visste mycket mer än varandras namn. Och fast jag knappast var någon hjälte och hon var traktens tjej, för mig så var det magiskt. För henne, ciao. Världen i en grupp av ystra får. Aningslöst begeistrade, här spildes ingen tår. Och jag tog inga medaljer, hon behövde inga nej. För mig så var det magiskt, för henne nog okej. Så jag skriker, så håll fingrarna i styr. Och jag var ändå på mitt livs äventyr. Och jag var ju ingen hjälte medan hon var traktens tjej. Så för mig så var det magiskt, och för henne, ja. Som det brukar vara. De stod i kö för henne. Jag tog det jag kunde ta. För jag var ingen hjälte medan hon var traktens tjej. Så i mitt minne var det magiskt.